23 för matte 2b, matte 2b ser vux och matte 2a 24, 33 och nu kommer matte 2c också. 23, 22. Okej, en andra gradskurva har symmetrilinjen. X är lika med 1, punkterna 0, 8 och och 4, 24 ligger på kurvan. Ange koordinaterna för ytterligare två punkter på kurvan. Okay, jag har förberett här. Det var lite svårt att förbereda GeoGebra den här gången. Men vi får se om vi klarar oss här. X är lika med. Ett. Så där. Där är vår symmetrilinje. Och sen vi har 0 och 8 som en punkt. Vi tar den där. Och 4, 24. 4, 24. Så om jag kan gå ner bara där då. Där är min 1, 2, 3, 4. Där är min punkt. Den vill inte. Och det finns... Man kan göra på det här hållet. Då ange koordinaterna för ytterligare två punkter på kurvan. Som ni har sagt, det är symmetrilinjen. Det skulle vara som en spegel. Så den måste vara någonstans här. Och det måste vara någonstans där. Så den första punkten som jag skulle säga är den här punkten. Och koordinaten på den är... Nej, jag ska skriva. Den verktyg. Så jag skulle skriva den här är. Den här är 0, 1, 2. Så 2. Aha, 2 ska det vara. Och 8. Och den här flyttar jag lite. Eller jag gör större. Så att ni ser. Flyttar jag en senare. Nu flyttar jag. Där kanske. Det är lättare att se. Som ni ser här nu. Har vi 1, 2, 3 mellan detta. Så om det här är min spegel. 1, 2, 3. Där är min punkt. Som jag tar en punkt. 1, 2, 3. Den där. Synd bara att den här följde inte med. Kan man. Aha. Trollsätta. Kan man inte flytta den här punkten. Jo, den gick bra. Och då flyttar vi den här. Och då har vi den här punkten då. Penverktyg. Så har vi koordinat på den här. Skriver jag. Vad blir den då? Negativ 2 istället. Det är negativ 2. Och 20. Det var 22. Det var fel från början. Förlåt. Det var 24 ska det vara. Jag ska ta bort den. Nähä. Förlåt nu. Nej. Den där är fel nu. Den där är fel. Fel koordinat. 4, 24 ska det vara. Nu ska jag skriva 24 där. Där. Och den ska vara där. Okej. Nu är det med. Flytta. Så. Närmare där. Pennverktyg. Det ska vara 2 och 24 helt enkelt. Så. Då har vi 2 ytterligare. Det vet inte vi om vi kan ta mer. Men 2 ytterligare därför att de skår i spegeln. Ska det se ut så. Kan det se ut så också.